gömde sig bakom klassen. Dörren. Kan du ta på någonting? Joakim har någonting i handen här. En grön lampa. Så har det blivit dags för en summering av år 2020 för Spökjakt Sverige. Och vi har upplevt en hel del märkliga och spännande saker genom året. Och vi kommer starta med att visa några klipp där saker rör sig av sig själv. Och först ut är en dörr i ett ödetorp. Kan du berätta hur gammal du är? Ja, jag har det också. Tack så mycket. Fan, vad knappt det var. Om du puttar ner, då läser på dig den här bollen. Ja, dörren stänger sig. Dörren stänger sig. Ja, jag kommer, jag kommer. Dörren stänger sig. Ja, jag kommer. Och jag har dörren stänger sig. Jag har kallt det med. Ja. Det är inte så mycket. Nej. Ja, fan, vad kallt det är. Ja. Nästa händelse är Husby säteri. Vi har lagt en liten boll där det sägs spöka av en liten pojke. Och bollen rör sig lite grann i övervakningen. Nästa händelse är från spökjakten i Salstad slott. Där ett tygstycke i taket börjar röra sig lite underligt. Hallå och välkomna till en ny video. Nu tänkte jag visa en skum grej som hände på Salstad slott. Och det som ni ser i texten, det är det här tygstycket som kommer börja röra sig. Nu är de fler personer som går under det här och ingen av de här rör sig något märkvärt. Lite grann bara. Men... sen kommer Kristoffer, han som är där, vara själv här. Och då kommer den här skruva sig ganska mycket. Men den där kommer inte röra sig alls. Så det är ju märkligt om det skulle vara någon luftström eller någonting. Varför rör den bara ena? Samt att jag kollade ju på övervakningen genom hela natten och det här är enda gången den här rör sig. Så väldigt märkligt. Nu är han ensam. Ska du få se. Sig ganska mycket. Den vrider sig men de andra vrider sig ingenting. Så vad är det som får det här tygstycket att röra sig? Och där avstannar det. Nästa händelse är från ett gammalt stationshus där en dörr rör sig lite märkligt. Om ni tittar ner emot tröskeln så kommer ni se en orb flyga in innan dörren stängs. Samt att man ser ett litet ljus på dörren. Kan orben ha något med det att göra eller var det bara en slump? Nästa ställe där det händer något lite märkligt är en gammal gruvbyggnad där det hänt något hemskt. Vi har just spelat Vidja Bård i cirka 30 minuter när vi hör konstiga röster i våran spiritbox. Och plötsligt ramlar en skiva som stått stadigt i fönstret ner över spelet. Hallå! Jag kommer. Ja, kom hit! Är du här nu? Kan du röra dörren igen då? Rör dörren. Tack till.
Inte jag, eller hur? Kan du stänga luckorna också? Nu kommer lite andra olika saker som rör sig. Vissa kan säkert ha naturliga förklaringar, men det får ni själva avgöra. Ja, jag har skåpet. Spegeln. Det var ju någon som ville att du skulle göra det. Något blatt. Så en foto. Ja, foto. Det känns som det skulle vara film man kunde framkalla. Ja. Det var inget film. Hör du där? Kolla. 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 Vad? Den rör sig. Jävlar. Det var lite sjukt. Just. Det lät som ett mordande. Kan du göra det här ljudet en gång till? Försöker du skrämma oss? Man kan ju gå igenom och kolla lite. Eller? Ja, om han känner något. Inget annat än man kan titta på det vackra golvet som vi ser. Ja, det kan vi göra. Sen har vi behandlat det med hårdvaxoljen som får en lite äldre känsla. Och så har vi har tagit fram den färgen som ungefär var med. Oj! Oj, så är det. Va? Den öppnade sig. Gjorde du det? Ja. Det var inte någon indrag. Samtidigt i källaren börjar en ballong att röra sig. Och det var enda gången den rörde sig på hela natten och det fanns inga fönster i källaren där det kunde dra ifrån. Känner du den lilla killen som är där nere? Mm. Vad heter han? Åh jävlar. Åh jävlar. Vad heter han? Vad fan var det? Det var stolen. Den flyttas ju. Som välte. Här kommer en märklig sekvens som hände lite tidigare under kvällen. De andra går runt på vinden. Och då ser man hur repet gungar. Fast ingen rört det tidigare. Oh. Vad är klockan? 29. Ja. Ah, vilket häftigt ställe här var. Ja. Ser ni att repet rör sig? Sista stället vi var på. Håll koll på dörren längst bort till vänster. Det ser även ut som en orb kommer fram. Ballongen rör sig 48, 23, 48, 43.
Ballongen rörde sig i köket. Här kommer en märklig sak vi fick i våran värmekamera utanför ett ödehus. Spökjakt Sverige är i ett övergivet hus och ska göra en mindre paranormal utredning för att se om det kan finnas några andliga energier där. Vi har precis startat en live och ska visa våran utrustning för tittarna. När man ser något mycket märkligt i våran värmekamera. Det ser ut som det står en person där framför huset, men det finns ingen person där. Kolla nu och se vad ni tror. Det är den svarta avlånga saken man ser mitt i bilden som ser märklig ut. Svart indikerar på att det är mycket kallare där, som enligt många teorier pekar på att paranormala saker kan just dra till sig kyla. Kan även vara något naturligt som vi inte tänkt på, men värt att visa tycker vi. Här kommer ett intressant klipp från vinden på Husby säteri, där vi kan ha fångat en skugga på film. Jag trodde det var ett tuff spöke, eller? Var det du som morrade här uppe åt dem? Kan ha fått en skugga. Kanske är det borta. Om ni kollar i videon ser ni en skugga av John som står. Men det kommer en skugga till som drar förbi. Var det du som morrade här uppe åt dem? Här kommer en av de bästa orberna vi fångat under året, och det är på Kassel donation. Nu kommer några olika filmer på en dimma eller rök som vi lyckats fånga på övervakningskamera i källaren på ett övergivet sanatorium. Det ser ut som att dimman försvinner ut ur rummet. Och lägg märke till att den lyser upp den mörka delen längst bort. Du fick EMF. Va? Du fick, ja. Jag kände så här att det blev kallt och så började den där plup, plup, plup. Lägg av! Ja, så det var ju som när jag kom från det rummet. Ja. Det var en överkomma. Ja. Helt sjukt. Ja. För det där var inte då. Jag såg en vit dimma, som, eller jag såg så här. Men jag tror det var eran belysning.
Ja, det kan vara. Så han gick. Kanske. Men det där, när inte vi var här, det var ju som att det var så här massa jävla boll eller så här dammgrejer. Det ja, men det var ju så, det var ju som en massa. Som en massa. Så massa. Ja. Bara plötsligt, alltså, nu är det ingenting. Men hur gick den? Det var den högst upp, va? Hitåt. Ja, allting. Ja, men gick, kom den ur de här rummen, typ, eller? Ja, de kom ju bortifrån där. Ja. Emellan då, vad kan man säga? Häftigt. Ja. Det där måste ju vara någonting. Ja, ja. Det var sjukt. Ja. Men jag tyckte det var en tjock massa, stort också. Mm. Och sen var det efter att vi kände ju den här kylan. Ja. Sen gick det IMF. Mm. Eller om det var tvärtom, jag kommer inte ihåg. Ja, din jävla IMF-mätare igen. Nej, det var han som sa. Jaha. Nu händer det märkliga saker i källaren igen. Dimman går i motsatt riktning igen. Aktivitet i källaren igen. Jag tror vi går ner igen. Har du dött här? Det känns som att han tog mig på armen där. Ja, det var så. Har du dött här? Ja, där är det. Står du här ute? Ta på den gröna lampan en gång till. Tack. Kan du ta på min mätare också? Vågar du det? Har ni lagt märke till att dimman fortsätter att åka åt olika håll? Och vore det en naturlig dimma borde den väl inte göra det? Det var sjukt. Det var så mycket. Som inte det var nog så ser mätaren ut att reagera av dimman. Dimman åkte alltså åt olika håll, gav utslag på våra EMF-mätare, men skeptiker kan hävda att det skulle kunna finnas sådant i en kall källare. Men vi kommer att få uppleva något liknande i ett uppvärmt slott, så kolla noga nu.
03.01, massa rök i trappan. Förklart, det är rök i trappan upp till vinden. Nej, lägg av! Det här är ett litet urval i allt som hänt. Det finns massor av märkliga händelser, ljud, röster och andra saker. Men de finns i själva spökjakterna eller våra korta videos. Så vi får tacka för oss och glöm inte att dela och skriva en kommentar om ni vill se mera. Kan du släcka lampan en sista gång åt mig? Eller kom fram till den här mätaren och ta på den igen. Du vet att... Är du kvar här i grottan? Vad fan är jag rys? Fan är kvar? Han hänger i din arm. Kan du gå från Jonas till män? Åh, det här var riktigt coolt alltså. Har det blivit någon ihjälslagen här? Nu är det någon var en punkt på ditt knä. Ja, det är där. Det känns där, precis där. Du håller på hans knä, sätter upp där på låret. Till Matti. Matti. Sara nu? Ja. Nu säger jag mitt namn igen. Matti. Sluta. Ja. Så, när du... Ja. Jag vet inte. Okej. Nej, det var läskigt.